Ja, men ni vet ju varför ni är här. Det är Red Flag igen. Surprise. Sista uppdraget innan vinteruppehållet. Och sen så kommer nästa uppdrag vara 9 januari. Men jag har goda nyheter. Vi ska äntligen få fälla bombkapsel 90 och dessutom under krigsliknande förhållanden. Detta för att förhoppningsvis driva svenska freds till en mindre hjärtattack. Desto mer, vi behöver inte ens välja ut vem som ska få den äran att fälla dem. Försvarets materielverk har inte bara tillhandahållit oss 40 stycken bombkapslar utan även sett till att en leverans till kommer ske i händelse att vi får tillfälle att fälla flera av dem. Representanter för Flygvapnet och Försvarets materielverk har även flugit in och kommer stå på utkikspunkter för att bevittna insatsen. Försök att inte bomba dem, det skulle leda till dålig stämning. Våra värdar som inser stundens storhet har dessutom gett oss ett uppdrag som fullt ut kommer testa förmågan. Vårt uppdrag är att slå ut en serie med luftvärnsställningar som hotar allierat bombflyg. Efter att Eagleplan har nedkämpat fiendens patrull kommer vi att flyga in och bekämpa luftvärnshotet med bombkapslar. Detta öppnar en väg för 8 stycken B-52H som kommer fälla en bombmatta på ett övningsområde som simulerar en fientlig armégrupp. Luftvärnet bör allvarligt ha reducerats 06:45 då eget bombflyg går in mot målet. I övrigt inga tidskrav. Det här kommer inte bli ett lätt uppdrag. Full användning av motmedel och störning kommer vara nödvändig för att nå fram för att fälla bomberna på det simulerade SA3-systemet. Var noga med att ni vet korrekta inställningar. Håll också utkik efter fientligt flyg. Vi har hela Pontiac, 12 stycken Eagles, för att hjälpa oss med flyghotet, men det kanske inte är tillräckligt. Beväpningen, 2 stycken bombkapsel 90, störkapsel, motmedelskapsel och 24J. Preflight, kontrollera navigation och ställ in de inställningarna som ni vill ha för BK90. Men luftvärnet är formerat i standard sovjetisk form, det vill säga ungefärligen cirkel för att kunna täcka in åt alla håll. Enfield, starta självständigt. Ni vet redan det här, det är precis som vanligt. Brytpunkt 2, vi passerar in i övningsområdet. Brytpunkt 3, vi slår på störning och förbereder motmedlen för insats. Och brytpunkt 4 är målpunkt och notera att alla grupper har olika målpunkter. Det vill säga vi kommer flyga åt rakt olika håll efter brytpunkt 3. Så om ni ser att en annan grupp flyger åt ett håll dit ni själva inte är på väg åt, oroa er inte. Och sen så är det samma grej gällande brytpunkt 5. Behöver ni gå till länken? Bara gör det. Färdplanen ser därför lite annorlunda ut. Utan målpunkten är egentligen bara mittpunkten. Utan målen är utspridda längs med jag vet inte vad man... Motsatsen till ravin. Vad det nu är. Kanjon. Det är inte riktigt kanjon, men Dal. Dalgång säger vi. Det är lite för brett för att vara dalgång också, men på den här platta marken så finns majoriteten av fiendens luftvärnsställningar. De är också väldigt nära den flygplats som används av Red Flag för vårt simulerade jaktmotstånd. Flyg inte för nära där, för då kommer ni få en robot i häcken. Där har man tydligen placerat ut hypermodernt SA-15-system av någon konstig anledning. Grupperna, som vanligt, vi placerar Dan istället för Big Brother. Annars så ser det ut så, precis som det alltid gjort. SRS, vi sitter på Nakais SRS. Reglerna, de ska ni kunna vid det här laget. Jag tänker inte recitera dem. Poängräkning är lite annorlunda idag. Om ingen B-52 går förlorat till luftvärn så får alla en poäng. Det vill säga, om de skjuts ner av ett fientligt flygplan, då gör oss inte någonting. Men om de skjuts ner av luftvärnet som vi ska nedkämpa, så kommer vi inte få poäng för det. Och med tanke på att vi kommer leda in upp mellan 2 till 8 bombkapslar mot vardera en av de här ställningarna, skulle bli mycket förvånad om de överlever så länge. planen klarerar luftrummet för oss innan vi startar så. Flygplan som verkar lyfta från en sån här test range just nu. Navis Tower, Enfield 1, redo att starta. Enfield 2 är klara för start. Stå på bromsarna. Lägen av. Zon 3. Och släpp. Beakta tung last. Och jag går ner på maxsläkt på väg mot bytorten. Han fyllt ett av lyft. Jag ger lite mer fart så uppenbarligen så ligger vi på... Enfield 1 airborne. Enfield 2 airborne. Med Viggen så här nu så det är medvetna. Vi tittar neråt. Vänta med motmedlen. Någon har slagit på motmedlen. Vi behöver inte köra på dem riktigt än. Att ha dem nu är bara att det kan komma 4 stycken MIG-21or rakt mot er. F-15 kommer och hjälper till, men håll ögonen öppna. De ligger på... Första ligger på 4000 meters höjd i 1400 meter rakt mot er. Okej, ändrade planer. Vi kör zon 1 nu. Zon 1 nu. Styr norrut. Zon 1 bekräftas. Alla grupper styr norrut. Enfield 4 kvitterar, vi styr norrut. Enfield 2, vi fortsätter in mot målet. Vi litar på F-15-planen. Det var riktigt nära. Jo tack, jag ser det exakt hur nära den här högergiven var väldigt nära en 4. Vi har okända kontakter, vår klockan 10, så håll utkik för dem. Vi fortsätter. Uppfattat. Skjut fishbed, riktning 237, 7 meter på höjd 3000 meter. Uppfattat. Vi går in mot målet, 5 mil kvar, zon 1, motbild F-behov. Plan rakt fram i F-15, jag säger det igen, plan rakt fram i F-15. Red som det ser ut kan Enfield 1 uppta tidigare kurs. MIG-21 går mot er. MIG-21 bröt av. Okej, vi sitter och går lågt här nu och försöker se till att den där kullen rakt framför oss ligger mellan oss och målet. Fällning bör ske, förutsatt vi är inom räckhåll, så bör fällning ske vid kullens övertopp, om vi inte kan nå det utan vi måste gå in. Lycka till. Tror vi har tappat tätt. Vi får kolla upp vem vi har tappat senare. Just nu är det bara att fortsätta in mot målet. Enfield 4 kommer in i dalgången norr om vårat mål, så vi bryter direkt mot målpunkten här och plockar dem så vi blir lite lättare. Enfield 2 är på väg in mot vårt mål. Vi passerar precis en kulle som borde skydda oss från målet. Avfyrning. Alla motmedel, störning. Enfield 1, ni är nu inne i SRS verkningsområde. Upptagning för fällning. Alla MIG-21 verkar vara nedskjutna nu. Bomber iväg, jag bryter av. Men innan vi går ut mot Utsundkläm så ser vi till att ha den där höjden mellan oss och eventuella robotbatterier som vill hämnas. Säkerhet bakom höjd. Alla Enfield, en ny fyrgrupp MIG-21 och de bakom airbase nu. Alldeles Tower, Enfield 4-3, inbound. Ishtar, du får landa nu. Riktning 332, 19 km. 332. Enfield 2-1, taxi to parking area. The next tower, Enfield 4 to going final on runway 21 right. Well, it's tower shooter off the active. Ishtar ligger högt i glide path.